Comendo. Sí, é. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. Vänster 45 grader, knapp. Förvarningen. Här har du 45 vänster. Ja, det var mer. Det är bra, kom igen. Ja. Tre plus kanske. Jag tuffar över krönet. Efter krön i kurvor. Det är vänster alltså efter krön. Nej, inte farligt. Där är ni bra på. Nu har vi broräcke igen i ytter. I vänster nu. Det hinner inne. Vänster på.